Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens nya kalendervideo. Idag ska vi öppna, riv inte ner saker Margareta. Idag ska vi öppna Indie Beautys adventskalender. Det här är deras första adventskalender någonsin. Och mängden människor som har skrivit till mig och bara: ska du öppna den? Alltså jag tror aldrig att jag har varit med om det tidigare med en kalenderöppning. Och jag tror att jag håller bak och fram, spelar ingen roll. Och den här har typ släppts eller annonsat och så. Men de börjar inte skickas ut för som några veckor. Så man kan köpa det som förköp. Men på alla vanliga återförsäljare, jag kommer inte ihåg exakt vilka det var nu, men typ Lyko och lalala, så kommer de inte komma in i lager på ett litet tag. Så jag kommer uppdatera med reklamlänk när jag har en. Men jag tror inte att ni behöver oroa er om att de liksom kommer sälja slut, eftersom de finns på flera olika platser. Och jag uppdaterar er så fort det finns. Då får vi hoppas att den här är bra. Jag, då undrar ni, hur har du fått den här? Jo, jag har fått den här utav Indie Beauty. Det här exemplaret är deras fotoexemplar. Alla produkter och så är nya i den, men de har liksom använt den här för att kunna göra sin marknadsföring helt enkelt. Och de bara: om du vill så kan du få den. Och jag bara: oh my god, jag vill så gärna ha den, tack snälla. Och då frågade jag också dem på Indie Beauty: men kan jag inte snälla få en extra att tävla ut? Och det sa de: klart att du kan få det. Jag har ju såklart inte det exemplaret här, utan ni kommer få en splittans plojsans nu som ingen har rört. Så jag har chansen att tävla ut en sån här Indie Beauty adventskalender. Jag hoppas verkligen att den är bra. Ni har tydligen otroligt höga förväntningar. Jag också. Så vi ska öppna den här idag. Jag börjar med att ta bort den här lilla... Ja, ni fattar. Och sen ser det då ut så här. För det första så älskar jag lådan. Hur vinner man då? Givetvis, snälla Margareta, var så jävla ivrig. Alla regler för att vinna står nere i min beskrivning. Det är väldigt, väldigt simpelt. Så ja, titta ner i beskrivningen så ni har chansen att vinna. Så kommer jag att skicka ut den när alla tävlingar är avslutade. Så här ser den alltså ut. Det är en jättefin låda. Kartonger, jag älskar kartonger. Alltså jag älskar lådan. Den här kan man ju 100% återanvända. En del kalendrar är liksom lite så här: ja, vad ska jag återanvända dem till? Men den här kommer jag definitivt att ha kvar. Så här ser den alltså ut, och det är säkerligen flera lager. Så låt oss öppna Indie Beautys adventskalender 2022, deras första någonsin. I'm so excited. Och vi tar upp lucka nummer ett. Det är en stor kartong här. Ska vi se. Okej, jag älskar hårgrejerna ifrån Indie Beauty. Och när jag säger älska så menar jag älska. Det här är deras torrschampo. Det är Indie Beautys 100% vegan squalane refreshing dry shampoo. Det är ett svinbra torrschampo. Jag har pratat om det så mycket på mina kanaler. Jag tycker verkligen att det är ett sjukt bra torrschampo. I full storlek också. Jag hoppas så mycket att det är full storlek i den här. Och det är så många av er som har skickat spoilers till mig på Instagram och sånt. Och jag vill inte ha spoilers innan jag öppnar kalendrarna. Så jag ber er att inte fortsätta göra det. Men jag fattar också att det är för att ni är så jävla taggade, precis som jag är. Och jag har förstått det som att det är väldigt mycket fullstorlek i den här. So I'm very excited. Det första är alltså deras torrschampo. Magnifik produkt. Alltså wow, den är jättebra. Jag hoppas också värmeskyddet är här i. Det ska vi prata om sen i så fall. Lucka nummer två. I lucka nummer två så har vi fått deras vegan Intimate Soothing Cream. Den här har jag faktiskt inte testat. Det är en mjukgörande kräm för intimområdet som återfuktar, skyddar och balanserar. Använder milda krämen efter rengöring eller vid behov för en lugnande, svalkande känsla. Smörj på torr hud och yttre slemhinnor. Superviktigt med all typ av intimvård, hörni. Fiffin eller, jag vet faktiskt inte hur det är med penisen. Men fiffin i alla fall. Den är självrengörande och självsmörjande. Du behöver inte ha någonting i fiffi. Men på den yttre delarna, jag är väldigt torr från topp till tå, håret, ögon, i munnen, slemhinnor, allt är jag jättetorr. Och jag kan verkligen behöva en skjuts med intim återfuktning, vare sig folk rekommenderar det eller inte. Jag går på min gynekologs rekommendation och hon säger att jag absolut behöver det, som är så himla torr överallt. Så jättetaggad på att testa den här. Den är också för sensitive skin. Jag gissar att den är helt fragrance free. Det står att den är det, så jag gissar att den är det. Så jättekul, har inte testat. Supertaggad på att testa. Lucka nummer tre. Och där har vi också då den andra produkten som jag faktiskt har testat ifrån deras intim serie. Och det här är deras 100% vegan intimate cleansing oil. Och här är det samma princip som jag sa innan. Ni behöver som sagt inte vara klutta för mycket. Men, alltså om man
oavsett om man har hår där nere eller inte, eller har, ja men ni fattar, olika, jag kan inte prata om det för djupt, ni behöver inte veta det, men oavsett hur du ser ut i ditt underliv så är det olika behov. Och jag behöver absolut tvätta mig där nere emellanåt. Jag vet att vatten löser väldigt mycket från dag till dag, men det är inte alltid det räcker. Och det spelar ingen roll vad folk säger om hela sköter själv systemet där nere. Jätteviktigt tycker jag att man gör det som man själv är bekväm med. Och jag tycker att den här är jättebra. Väldigt, väldigt trevlig. Har inte upplevt någon irritation eller något sånt på typ de torrare områdena. Så är det med det. Lucka nummer 4. Ni får veta så mycket om mig när jag öppnar kalendrar. Men jag tycker ju att det är kul att dela med sig. Det här är den enda... Ja, jag förstår att det är så här. Indiebeauty har ju hudvård. De har de här typ vita förpackningar. Det här är ju obviously intimgrejer. Men de har de vita advanced. Som är mer en parfymfri, lite mer avancerad. Och sedan har de sina första produkter som är rosa. När de här släpptes. De släpptes ungefär när jag bodde i Göteborg första gången. När jag bodde hemma hos min pappa ett sväng. Alltså efter att jag flyttat hemifrån. Och sen flyttade inte pappa en stund igen för att jag gick lite i skolan ett tag. Och då testade de här, och jag testade dem hårt. Med det sagt, jag har inte testat de rosa. Den videon finns kvar på min kanal där jag recenserar det för fullt. Men jag har inte testat de här rosa sedan dess. Grejen med de här är att de är ganska, tyckte jag då. Jag vet inte vad jag skulle tycka idag, ganska parfymerade. Jag vet att det är väldigt mycket konsumenter som vill ha parfym, eteriska oljor och sånt, för att det luktar gott, det är roligt, det är trevligt. Och så länge det inte irriterar din hud, you do you. Själv så minns jag faktiskt inte ärligt talat vad jag tyckte. Jag skulle kunna tänka mig att göra ett nytt test. Deras advanced-serie som de har släppt de senaste åren är fantastisk. Så att ändå taggad. Nattkrämen, också den i fullstorlek. Vi har 4 av 4 fullstorlekar. Lucka nummer 5, där har vi en till fullstorlek. Och det är deras Time to Shine Lip Gloss. Och där vi har fått den i färgen Elvira. Jag har inte just den här, tror jag. Jag har testat även allt smink från Indie Beauty på min YouTube-kanal. Jag har generellt tyckt väldigt mycket om det. Jag har inte pratat så jättemycket om det längre, för att de har inte släppt så jättemycket nytt smink. Och det är, jag hinner bara recensera så mycket hudvård liksom. Jag har bara ett ansikte. Smink är lättare att recensera på det sättet. Men läppglansen är sjukt trevliga. Väldigt tunna och lätta och fina. Och de doftar också jättegott. I like that for us. I lucka nummer 6, och det är alltså den sista i det översta laget. Det verkar vara 3 lager i den här. Oh my goodness. I den här så är det deras Clear Skin Mud Boosting Facial Mask. Det är deras lermask. Jag vet att den här är otroligt populär. Och ser folk fortfarande prata om den här väldigt mycket, både i min Facebookgrupp. Vi brukar prata om det när vi pratar om Indie Beauty, vad är bäst, vad är sämst. För alla märken har bra och alla märken har dåliga produkter. Eller i alla fall bättre och sämre produkter. Jag är alldeles för torr för den här. Jag är i regel alldeles för torr och känslig. Alltså man blir känsligare, tycker jag, generellt när man är väldigt torr. Och jag är ju väldigt torr, så jag har lite svårt att använda såna här lite, vad ska man säga, high duty face mask. Alltså allting som har lera och sånt med sig. Det finns några stycken jag kommer använda, men jag får inte heller riktigt samma resultat av det. Så ja, jättepopulärt. Jag vet att jättemånga tycker om, men lite för hårt för min grej. Lucka nummer 7, alltså de här kartongerna, det är så fina. Jag bara hivar iväg dem så att ni inte får se dem, men de är så fina. Ja, nej, jo. Jag trodde det var återfuktande serumet, men det är deras vitamin C facial oil. Och vet ni vad, jag har den här hemma, men alltså jag tror typ inte att jag har testat. Jo, det har jag. Jag har en liten hatkärlek, även den här är fullstorlek för övrigt. Jag har en liten hatkärlek för oljor generellt, inte den här från Indie Beauty, utan oljor generellt. Och det är, jag älskar hur de känns på min hud, men jag använder dem liksom inte så mycket. Bästa sättet att använda olja tycker jag är antingen sist i din hudvårdsrutin, för att låsa in allting, eller tillsammans med din kräm om du verkligen vill mjukgöra ordentligt, eller tillsammans med ditt smink. Under smink, och då är det ju sista steget i hudvårdsrutinen. Och då brukar jag också lägga den för övrigt efter solskydd, när det har sjunkit in ordentligt, för att få den här lystiga känslan under makeup. Men förstår ni, i foundation, i primer, du vet allt sånt. Men fan, alltså jag tror jag är lite för lat för att lägga till ett steg till. Med det sagt,
Fragrance Free Vegan Vitamin C Moisturizing Facial Oil. Och det här är då den här som jag pratade om, Advanced-serien. Jättekul. Okej, jag ska bara säga det att alla 7 luckorna i första är bara fullstorlekar. Så jag tror bara att vi kommer få fullstorlekar. Och då kan jag säga redan nu, nu har inte jag exakta priset eller exakta värdet, men jag har ju sett den här på Lyko, känns det. Jag har sett den här på fler ställen, du vet, det är så här, man kan bevaka dem och inte köpa dem än. Jag tror att den här bara kostar 999 spänn. Och det är ju redan helt sjukt. I så fall så kan ju, jag måste nästan titta det här under tiden vi pratar. I så fall så kan det vara så att Indie Beauty vinner i år, om det är så här mycket fullstorlekar. Alltså, det är bara så. Åh, jävla. Kostar 999 kronor, är värd över 3500 kronor. Det är 21 fullstorleksprodukter i den här. 2 helt nya produkter. Oh my goodness. Låt oss fortsätta öppna, jag hade inte läst innan. Lucka nummer 8. Vi har fått deras 3-in-1 exfoliating facial mask. Jag tycker att det här är en skittrevlig exfoliering. Jag brukar inte använda den som en mask så jätte... Eller, jo, det gör jag väl tekniskt sett då. Det här är i alla fall för mig en exfoliering. Och jag brukar säga att masker ingår liksom inte i din rutin. Det är liksom extra. Det ingår inte i din hudvårdsrutin. Som sagt, utan det är något man gör lite då och då när man vill ha en speciell boost av någonting. Men, den här skulle ni kunna lägga in i era rutin och använda kanske... Det beror jättemycket på er hud. Börja kanske 1-2 gånger i veckan med långt mellanrum. Och sen kanske ni kan öka det. Men jag tror ärligt talat att fler gånger än 2 gånger i veckan tror jag nästan inte ni behöver. Men den har BHA, AHA och enzymer som trippelexfolierar. Man lägger på den, låter den sitta lite, liksom ingen längd. Och sen sköljer man bort den. Sjukt trevlig. En utav Indie Beautys favoritprodukter i mitt hushåll. 9. 21 fullstorlekar, hörni. Sen har vi fått deras moisturizing facial mask, eller bomb mask. Det här är, tycker jag, en utav Indie Beautys bästa produkter. Jag har lite svårt för parfymen, för den här är ganska... Förlåt, jag är så jävla förkyld. Jag är ledsen för allt jävla snörvlande i alla videor, men jag kan inte göra något åt det. Det här är en jättetrevlig produkt. Jag har inte haft några problem med... parfymen i den, men den är väldigt parfymerad. Och det älskar inte jag, för att jag stör mig på det. Och jag går också och tänker på, åh, vad händer om jag utvecklar en irritation för parfymen? Jag går typ och oroar mig lite. Men den är väldigt återfuktande och väldigt, väldigt härlig. 11. Vi har också fått deras firming eye cream. Och det här är i den rosa serien, men den är också fragrance free. Jag vet faktiskt inte, jag har ju som sagt testat den här, men jag minns faktiskt inte, ärligt talat, vad jag tyckte. Så jag kanske ska behålla allting som jag inte minns och göra ett litet nytt test på Indie Beauty och se vad jag tycker idag, så att jag kan svara på era frågor bra när ni svarar. Men deras firming eye cream 12-11. I 11:an så har vi fått den här. Det här är då också nattkrämen, men det här är då deras vita serie, och det är Intense Bakuchiol, jag säger inte så, Barrier Night Cream, fragrance free, trevlig, inte superrik, för någon med normal hud, kanske lite torr eller lite oljig, olja också för den delen, för att den är hella trevlig, eftersom det spelar ingen roll om du ser olja ut på kvällen, mycket bättre än vad originalet är, tycker jag, så mycket kan jag säga, skitsnygga flaskor. Jag tror att de ska göra en liten rebrand in the beauty, jag tror, när jag sitter och tänker efter, att Therese Lindgren har sålt Indie Beauty, va? Även om jag tror att hon är fortfarande lite inblandad i Indie Beauty, så tror jag att hon har sålt majoriteten av sitt företag. Och då tror jag att de kommer göra en liten rebrand, så vi får se om förpackningarna ser likadana ut sen. Lucka nummer 12. Oh, blue. Den här är inte fullstorlek, men 75 ml, så det är ingen liten produkt. Det här är Root Boost Volume Shampoo. Jag testade shampoo och balsamen ifrån Indie Beauty. Inte älskar, alltså jag tycker de är okej. Jag tycker inte de är sjukt bra. Jag tycker maskerna är bra. Jag har inte testat, tror jag. Nej, det har jag inte. För de släpptes innan jag blev blond, eller vad jag nu har för hårfärg. Nu har jag så mycket utväxt, och nu är jag väl typ brunett. Men ni fattar, jag tror... De släppte i alla fall, gud, jag vill alltid säga brun utan solprodukter till håret, men jag menar såklart, vad heter det, blond, alltså blue
purple shampoo, en conditioner, för att hålla det mer kallt. Och de har inte jag testat den, tror jag. Men det här var okej. Ingenting superspeciellt, men okej. Tycker jag. Allt som sagt kan inte vara bra. 13, det är fan 2 lager kvar här i. Gud vad jag pratar mycket, hörni. 13. Åh, här måste In The Beautys nya förpackningar vara. Gud vad snygg. Okej, loggan så här. Det vita, slika. Och nej, ska de lämna det rosa då? Alltså jag har ändå gillat det rosa. Men jag fattar också att det kanske ger en lite mer ungdomlig känsla. Det här är i alla fall någonting nytt som jag tror att jag kommer att älska. Jag gissar att de här då inte har släppts än, utan att de här är helt nya. Det här är deras Gentle Exfoliating Toner med 3% POA. Och POA är, om ni inte vet det, en ganska snäll exfoliering. Och den här ska man då alltså placka på huden, ren hud, innan serum och sånt. Antingen på bomullspad eller lite i handen som jag brukar göra, ni vet, och klappa på. Och jävla vad roligt, den här ska jag direkt börja testa. Jag återkommer med vad jag tycker. Jag hoppas verkligen att jag tycker om den. Jag vill nästan dofta på den. Åh, gud, jag känner ju ingenting. För att jag är ju så jävla snorig. Så jag är trött på att vara förkyld, hörni. Mår som sagt bra. Bara snorig IF. 14. Ifrån 14 har vi fått deras Radiance Renewal Body Scrub. Jag har testat den här någon gång, men jag minns inte. Jag är ledsen. I vårat hem så har vi ofta pumpflaskorna med body lotion. Men skrubbar alltså. Jag har nog testat den, men jag vet inte. Men det är fullstorlek skrubb i alla fall. I lucka nummer 15 så har vi fått deras, åh, den här är jättetrevlig. Det här är deras vegan SOS Spot Treatment. Och den lägger man på små finnar och sånt för att ja, men ni vet, typ som såna här finplåster, fast i liksom krämform, som ska torka ut och trolla bort finnar. Jag tycker att den har funkat bra, jag har testat den ganska mycket faktiskt. Låt oss se. Åh, det här är något stort. Är det värmeskyddet? Ja! Yeah! Okej, okay, ingen snack om saken. Vad är min mest rekommenderade Indie Beauty-produkt genom åren? Det här är en fantastisk produkt. Det är alltså ett torrt värmeskydd som du kan spraya i håret. Så att det inte liksom blir blött, förstår ni? Många värmeskydd, eller de flesta värmeskydden, är ju liksom blöta. Och det vill man inte ha om man ska till exempel återstyla håret och så. Jag älskar torra såna här. Det enda grejen med den här, och jag visste, eller jag fattade typ inte det, eller reagerade inte på det på riktigt på typ ett år, innan jag testade ett annat värmeskydd i det här formatet som inte gör det. Och den här doftar hella mycket. Och flera utav er sa det, och jag bara, nej, doftar ingenting. Den är ju typ fragrance free, det står att den är fragrance, men ni fattar, jag bara, nej då. Den doftar bara värmeskydd. Nej, den doftar mycket. Och den doftar ganska länge. Nej, det gör det inte. Om jag sprutar här nu, då liksom lägger det sig ganska fort. Mitt tips är att stå någonstans där det finns lite ventilation. Eller ett lite större rum liksom. Den är bra på alla vis. Mina mest omköpta hårprodukter genom tiderna. Älskar, tycker så bra. Men lite svårt för doften alltså. Priset är svinbra också. Samma sak med den här. Alltså älskar de här. De här är så bra. Så jag hoppas att de släpper en sån här lite mer fragrance free. För den är hässigt bra. Och väldigt bra pris. Här ser det ut i botten nu. Vi har fan långt att gå alltså. Jag bara tjötar och tjötar. Sen har vi också fått då balsamet till Champolt. Och jag tror inte jag har så jättemycket att tillägga än det jag sa förut. Och det var ju också då en halvstorlek 75 mil. Men det är fortfarande mycket produkt alltså. 18. Så jävla fina kartonger, hörni. Åh. Det här är eran Indie Beauty favorit, tror jag. Det här är deras niacinamid serum. Jag föredrar det återfuktande serumet. Men niacinamid, och det är zink i den också som är lugnande. Men niacinamid är ju en dunderingrediens som jobbar för att stärka huden, jobba med att huden är elastisk och följsam, så att du till exempel upplever som att du har mindre porer och så. Och niacinamid hjälper väl väldigt mycket. Det står här till exempel pore minimizing. Och det är ju det med att huden upplevs som att de är mycket mindre.
Det kan också verka oljekontrollerande. Det är verkligen en dunder ingrediens. Och den här med zink, svinbra. Jag har ju inte så jättemycket problem med varken med olja eller... Jag har i stort sett inga stora porer. Alltså ingenting sånt. Så att jag tror att den är mer för någon annan än mig. Med det sagt, jag föredrar det återfuktande serumet alla dagar i veckan. Men jag är ju också snusetorr. Snustorr. Okej. Okay. Kan vi inte bara direkt gå på 24an eller? Hur arga skulle ni bli då? Och jag bara, nej. Jag vill inte öppna de här. Skit i det. Jag tar 19 eller 24 med det. Sen har vi också fått deras Vegan Rich Repair Hair Treatment. Och den här kommer i en större liksom flaska. Eller vad heter det? Ja, ni fattar, en sån här. Och den är jättetrevlig. Den här tycker jag jättemycket om. Den har jag testat mycket också. Och även återköpt. Mm, perfekt också grej tycker jag. Jag har gett bort den ganska mycket typ i födelsedagspresent och sånt. För typ alla som jag har hört tycker typ om den här. Den är jättetrevlig hårmask. Tjugo. Hör ni mitt snurrande? Jag tycker inte det är så farligt. Det är mest att det låter som att jag är överkörd. Ja! Woo! Den här är också jättebra. Jag har alltid en sån här hemma. Inga undantag. Det här är Indie Beauties Antioxidant Cleansing Balm. Och det här är deras... Cleansing Balm. Alltså det är en tjock krem. Kräm. Som smälter på huden och blir en olja. Eller vad man ska säga. Och den är fantastisk, den tar bort allt smink, allt vattenfast smink, allt långbarhet, allt brynvax, allt franslim, allting. Sjukt trevlig produkt. Väldigt, väldigt billig, väldigt, väldigt dryg. Really like. Det här är en riktigt bra produkt. Är det like? Fy fan vilken kalender, för 999 spänn. Ni kommer sälja så jävla många såna här kalendrar, Indie Beauty. Var beredda på det. Vi har fått en ny, i deras nya design. Det här är 21. Och kolla. Vad fin. Ah, wow. Det är deras 48 hour moisturizing lip balm. Det står att den är fragranced. Jag tror inte att det här är en ny produkt för övrigt. Utan jag tror bara att det här är ett nytt. Jag känner inte ett jävla dritt. Jag tror att det här bara är en ny förpackning. Men wow. Så himla fin. De har i alla fall inte lämnat färgen bakom sig. Alltså färg. I like that. Makes me hella happy. 22. Aha. Det här är deras Squalane Repairing Hair Serum. Jag gillade den här. Den är mjukgörande. Lite trassad. Alltså, du vet, så här, förstår du? Det stärker liksom håret och gör det mjukt och glansigt och så. Men jag har redan väldigt mjukt och glansigt hår. Som mår väldigt bra trots att jag har blekt otroligt många gånger nu. Så jag känner typ inte riktigt att jag behöver en sån här produkt. Jag vill ha typ textur och volym och tjushu. Inte så mycket glabli. Men supertrevlig liksom. Jag kan inte säga mer än så om jag ska vara helt ärlig. Sen har vi de två sista, hörni. 23. Ja, den här tycker jag också jättemycket om. Det är deras peptid och ceramid antioxidant day cream. Så här har du då matchande dag- och nattkräm. Trevlig, trevlig, trevlig. Och återigen här, passar mer mitten spektrat. Kombination, normal, lite torr. Jättetrevlig. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Det finns video på det om ni vill se mina fulla. Jättetrevliga. Nu vill jag veta vad det är i den sista luckan. Den enda regeln jag har alltså. Eller någonting som väger väldigt högt hos mig. Som jag tror väger väldigt högt hos många av er också. Det är att den sista luckan ska vara den bästa luckan. Och i det här fallet så hade någon av hårvårdsprodukterna varit min sista lucka. Men jag vet inte. Jag tror att det här är moisturizing serumet. Yeah, I love this. Det här är deras Intense Hydrating Serum med pre- och postbiotic. Och om jag ska vara helt ärlig så har jag ingen aning om vad pre- och postbiotic betyder. Eller alltså, I have no idea. Det enda som jag vet är att det här är ett fantastiskt trevligt fuktserum. Det är bra i priset, jag tycker att det har många trevliga ingredienser. Den är parfymfri för er som bryr sig om det. Superåterfuktande men inte för fet. Jättetrevlig. Jag tycker jättemycket om den här. Och det var verkligen en bra lucka. Jag säger det nu. Ja, Indie Beauty har gjort det bra. Kan inte säga någonting annat än att den är bra. Den är bra som fan faktiskt.
Alltså jättekul att få två stycken nyheter. Hårvårdsprodukterna som jag älskar är här i. De har ingenting i kalendern som är hur, alltså bronzer, bla bla bla. Jag hade gärna sett någon med sminkprodukt. Jag fattar också varför man väljer att inte göra det. Av den anledningen som jag precis pratade om. Jag hade gärna sett ett blush eller lite mer läppprodukter. De har jättefina läppstift och så. Men det är en jävligt bra kalender. Alltså verkligen för 999 spänn. Jag tror nästan inte. Ja, jag vet fan alltså. Det är många kalender som är bra i år. Men för 999 så in the beauty, you nailed it. Really good job. Och jag är jätteglad och tacksam att jag fick hem den här så tidigt. Så att ni slipper att tjata. Glöm inte bort att tävla om din eget exemplar av Indie Beautys lilla adventskalender. Allting står i beskrivningen. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder så mycket för mig. Och använd jättegärna mina reklamlänkar under videorna. Alla videor när ni ändå handlar saker. Så hörs vi igen i min nästa.